Vad gör du här? Hur är det med Fredrik? Stein, vad gör du här? Fredrik brukar gömma saker här ibland. Och jag... Jag vill bara funna nu. Innan polisen kom. Ja? Jag vet inte vad du tror om mig. Men allt det där på bröllopet det jag sa... Jag hade noll koll. Fredrik är min bästa vän. Har du tagit något härifrån? Säg ingenting om allt det här, Kattis. Okay? Sten, har du tagit något härifrån? Nej. Få se på händerna. Vad letade du efter? Vårt knark. Stick härifrån.